Idag ska vi fortsätta prata om just framgång. Eller rättare sagt, nå ens mål. Det som är framgång. Det vi ska prata om är att avsluta sina pågående projekt. Oavsett om du är en privatperson, ett företag eller en förening eller vad det är nu du håller på med, så är det ju väldigt, väldigt viktigt att få ett avslut på det man har satt sina mål helt enkelt. Eller sitt projekt eller sitt arbete. Innan man startar nya. Det är ju både viktigt för ekonomi, det är väldigt viktigt för arbetsbelastning, välmående, det är väldigt viktigt för kundkontakt att se till att avsluta sina projekt i tid. Ska du se det ur en ekonomisk synpunkt, även om du har ett projekt som har gått dåligt, det är ett backprojekt redan från början och man kanske drar sig från att avsluta det på grund av att man vill starta nya projekt för att få in nya pengar i verksamheten, så är det fortfarande så att på sikt eller så kommer det ändå bli dyrare för dig att försöka gå tillbaka och avsluta projektet sen. Du har inte fullt fokus på projektet, du har inte full koll på exakt vad som ska göras när du har släppt projektet. Kommunikationen med kunden är inte aktiv, du har inte ett aktivt samtal med kunden. Det skapar så himla mycket negativa effekter, just bara ekonomiskt, i kundkontakt och allting som gör att framtiden ser faktiskt negativ ut när du gör drar ut på tiden för att avsluta projektet. För att varje kund har alltid en merförsäljning som du kan få av en kund. Att om du gör ett jobb bra hos en kund så kan du få en rekommendation av den kunden och få ett nytt jobb. Om du hela tiden försöker göra ett så bra jobb att den här kunden kommer rekommendera dig till nästa, så kommer du hela tiden växa eller ha möjligheten till att växa. Och det kommer du inte få om du ser till att du drar ut på tiden med att avsluta dina projekt. För att starta ett nytt projekt är oftast väldigt, väldigt enkelt. Man drar igång. Ja. Problemet är ju då när du har en belastning med att du har massa gamla projekt som du inte har avslutat, plus att du har nya projekt. Alltså din arbetsbelastning blir väldigt tung. Helst som företag, att man vet att det ligger och gror där borta liksom. Man vet att man har en missnöjd kund, man vet att det kostar pengar där borta. Det är alltid lättare att gå rakt igenom stormen än att försöka gå runt den. Det är bara att ta tag i det, avsluta det, se till att göra den här kunden så nöjd du kan, även om det har gått ett bra tag. Ta tag i det. Det har hänt någonting, bla bla bla. Man säger till kunden att det här har hänt. Du ber inte om ursäkt för att du har gjort som du har gjort, men du kan i alla fall ge en förklaring varför det som har hänt. Se till att alltid avsluta projekten. Det är bättre att skjuta på ett projekt i en vecka, två veckor, en månad. Du kan prata med kunden när du väl ska starta att säga att vi har fått en förskjutning på grund av detta. Vi har inte hunnit avsluta ett projekt, så vi skulle behöva en vecka innan vi kan starta. Och jag tror att de flesta kunder skulle sagt okej, helt på en privatmarknaden skulle sagt att okej, ja men vi väntar en vecka om ni kör på sen när det väl kommer. Ja men det gör vi. Vi ska bara avsluta detta så kommer vi sen. Då har du liksom avslutat i ett positivt ändalag, även om du kanske inte har gjort det ekonomiskt om det gamla projektet gick dåligt. Men kunden kommer ju vara nöjd. Och där kanske du får ett jobb sen, eller du kan få ett jobb av den kunden igen. Och då är det ju något positivt längre fram. Alltså man ser saker och ting oftast i det väldigt korta perspektivet och inte det långa. Och man måste ha en balans mellan det korta och det långa perspektivet. Och det får man om man hela tiden ser till att man avslutar sina projekt innan man startar nya. Och med det sagt så skulle jag vilja säga att ha nu en förbannat trevlig dag. Eller man får inte svära, men det gjorde jag ändå. Ha det gott, hej!